Hur stor är då sannolikheten att du tar en kula som inte är svart? Det är ju alltså de andra färgerna. Så då skriver vi sannolikheten ej svart. Sådär. Och gynnsamma utfall då? Att inte ta en svart kula. Det är att ta en röd kula eller en vit kula. Och det är då sju gynnsamma utfall. Och totala antalet utfall är ju då fortfarande fem adderat med 2, adderat med 3 som är 10. Så den sannolikheten är då 0,7 eller 70 procent.